jag vill ju verkligen utvecklas på mitt jobb. Jag brinner för att hjälpa andra människor att förstå tekniken och IT-systemen, men på mitt företag vill man inte riktigt satsa på förbättringar och utveckling, tycker jag. Och det är synd. Vi vet att de arbetsplatser som satsar på kompetensutveckling blir mer lönsamma. Och dessutom så vet vi att de som jobbar på de här arbetsplatserna blir mer attraktiva på arbetsmarknaden. Och dessutom så mår man bättre.